Ja, sexa i kvalet och det känns bra. Vi skulle väl försöka ta in i alla fall båda bilarna då, förhoppningsvis alla tre, men nu fick vi in två. Jag och Fredrik i Q2. Och vi är med i topp 8, det är viktigt. Jag tycker vi gjorde ett ganska okej kval, det var bra. Det var inte vårt bästa i år, det kan jag inte säga, men det var ett bra kval. Ja, vi hade hoppats på bättre naturligtvis, men vi vet ju vilken turbulent vecka det varit. Det visar sig också, vi ligger de här 3, 4, 5 tiondelarna efter som vi hade borde haft med oss. Jag hade lite större förhoppningar på kvalet faktiskt. Jag trodde nog att jag skulle kunna vara med i Q2 som både Fredrik och Patrik var nu. Tyvärr så fick jag inte riktigt till det, men jag startar på 12:e plats nu och hoppas på att jag kanske kan bli 8 i första racen. Vår prestanda är bra, men det är lite svårt för de styrande att acceptera att vi är så duktiga. Nu ska vi ta det härifrån. Grabbarna är superladdade så att det är full fart framåt som gäller inför första hitet. Ja, race 1 var ju en liten nagelbitare, får man väl säga. Jag hade ju ytterspår nere i starten och det är inte så enkelt på den här banan då, utan mycket kan hända. Och jag tyckte jag hade bra kontroll på läget, men Rusta kom med en raketfart på insidan och kunde ta sig förbi. Så tittade jag till lite i backspegeln och så såg jag att någon av Seat-bilarna gjorde strike precis bakom. Jag hade tur att klara mig ifrån det. Och så blev det lite safety car och sen direkt efter omstarten så kunde jag ta mig förbi Tommy. Och jag ska försöka samla mig, det var ett jättespännande lopp här första loppet och det var, hände massor med saker. Så när vi får summera allt nu så hade vi ett bra lopp från Fredrik och Patrik och Johan, alla tre gjorde kanonlopp där. Ja, det var bra. Bra, säkert tredje plats i mästerskapet, men jag hade velat rå på Robert lite. Jag var uppfaktad bakifrån av Rickard och ja, tufft, men nej då, men vi jobbar på, vi har fortfarande chansen. Bara för att inte kvalet blev som jag hade hoppats på så kan man ju inte sluta följa planen då, så att nu står vi i pool i andra race. Mina order till Johan då, det blir ju njut av tillfället. Kan det vara bättre som rookie hoppa in i en avgörande läge inför stor publik på Mantorp för att kliva längst fram och sitta som pool sitter i andra loppet? Det måste ju vara en dröm som går i uppfyllelse, så det är bara att njuta av situationen och göra bästa av det. Tyvärr så fick jag en bestraffning på 30 sekunder för sammanstötningen med Sturesson då. Men nu är det som det är och det är inte jag som dömer, så att jag fick starta sist istället. Race 2, ja. Det var ju där vi skulle försöka ta hem mästerskapet då, för teammästerskapet. Och kanske även för Fredrik då, förra mästerskapet. Jag var ihop med någon i starten lite och ratten satt lite snett. Och vi fick inte riktigt den rätta pacen som vi ville ha. Och som så många andra gånger har vi svårt att göra något större avancemang i hit nummer 2, och jag vet inte varför, vi får analysera det. Det är svårt när man startar där bak och åka lite konstiga spår och ändå försöka hålla liv i däcken då. Däcken tog slut helt enkelt. Och jag hade väldiga problem med ur hårnålen här nere och ur chikanen då, få med oss fart och spann väldigt mycket, så det tog stopp där helt enkelt och jag började falla tillbaka då och kom i mål på 6:e till slut. När man startar sist vill man ju naturligtvis ta sig uppåt och framåt, och i helgen så blev det som jag blev. Jag blev 8 i första racet, vilket var planenligt, men fick en bestraffning och sen sista racet så jagade jag dagen. Naturligtvis kom vi hit med höga förväntningar, stora förhoppningar. Vi kommer hit för att fightas om de ädlaste medaljerna. Och naturligtvis är vi lite besvikna nu direkt efter målgången. Självklart är det så, för att det gick inte riktigt som vi hade tänkt oss. Jag tycker inte riktigt att vi gavs de schysstaste möjligheterna heller. Vi har varit ett jagat villebråd hela dagen med en det ena och en det andra. Vi fick åka ut och kvala under hot att vi skulle bli diskade. Vi hade svårt att lägga fokus på det som egentligen vi borde fokusera på, det sportsliga. Det sportsliga var vårt huvudmål, att vi skulle komma hit och kunna tävla på sportsliga grunder. Det är en möjlighet en gas vi inte idag, och det ser vi på resultatet. Det räckte inte riktigt fram. Vi losade mästerskapet och vi kan säga att vi vann Fredriks tredje plats då, alltså totalt. Om vi tittar på totalt så självklart är vi nöjda. Vi har gjort ett fantastiskt bra. Vi tog det här projektet från en nivå som var ganska undangömd. Vi har tagit en nivå där vi kommer till finalen på Mantorp med segerchans i förra mästerskapet, segerchans i teammästerskapet. Vi har många goda minnen från alla bra resultat vi gjort. Om man ska se något positivt i att man då har justerat vår performance, så är det väl att vi har gjort ett bra jobb. Alltså det, om vi har varit så duktiga så att man då bara 3 dagar före finalen anser att vi är för bra, så är väl det i alla fall ett gott betyg på att vi har uträttat något så bra. Så att,
Grabbarna i teamet har gjort en fantastisk insats. Vi har haft jättefin uppbackning av Ion och Volkswagen. Och få jobba under sådana performance, det är hur bra som helst. Och sen naturligtvis jag och mina chaufförer, Fredrik och Patrik, som har gjort ett fantastiskt bra jobb. Och vi har samlat poäng i alla race utan några nollor. Så att, ja, vad ska man säga, det har varit ett fantastiskt bra år.